Jag hoppas att öppna data blir en självklar del i alla byggen. När man bygger nya sajter, bygger nya tjänster, att man använder öppna data och tänker på det redan från början när man börjar bygga. Så att det går lätt för alla myndigheter och alla företag att dela med sig av öppna data när de sedan lanserar. Härligt. Under 2017, det är ett ganska kort tidsperspektiv, då väljer jag att önska att alla kommuner i Sverige öppnar sina diarier. För det finns inga hinder i vägen, det är faktiskt bara att trycka på knappen och se till att göra det. I 2017 så hoppas jag att folk förstår att det är viktigt att dela med sig. Om man ger lite data så kan man få 10 gånger tillbaka. Om man till exempel är en kommun som lägger upp gatubilder så kan man få 10 gånger så mycket tillbaka från sina invånare om man bara ändrar det beteendet. Vad gäller öppna data så tycker jag man ska sluta använda den termen och istället prata i skägget och tala om vad man egentligen menar. Och standarder ska man använda, gemensamma öppna standarder, det är det viktiga, inte öppna data. Jag tycker det ska bli spännande att se hur Riksarkivet tar sig an utmaningen eller uppgiften kring öppna data. Och inom trafikområdet som ju jag brinner lite extra för så hoppas jag att vi kommer få se öppna API-er inom transaktioner och biljettförsäljning och sådana saker. Inom öppna data för 2017 så hoppas jag på 3 saker i stigande svårighetsgrad. 1. Att vi får ut Lantmäteriets geodata som vi kan använda för att effektivisera byggplanprocesser men också effektivisera kommunal upphandling av allt ifrån snöröjning till annat. Så det vore toppen. Det tror jag kan hända. En annan sak som jag hoppas är att våra kollektivtrafikbolag öppnar upp för tredjepart att sälja biljetter, för då har vi nämligen en nationell affärsmöjlighet för innovation på mobilitet som tjänst, vilket vore fantastiskt, och då skulle hela Sverige kunna på riktigt bli en testbädd för världen på ett sätt som inte har varit förut. Jag tror inte att det är så svårt, men det saknas kanske lite vilja. Och den tredje saken som jag hoppas på, det är att ett antal kommuner och städer i Sverige enas om datamängder som vi vet är viktiga för hållbarhetsmål. Det kan handla om att använda de kommunala fastighetsbolagen för att öppna upp fastighetsdata för energifrågor. Det kan handla om data som handlar om vatten och luftkvalitet. Men att man tillgängliggör det på samma sätt så att vi faktiskt börjar få en nationell infrastruktur på viktiga datamängder som har med planetär hållbarhet att göra. Under 2017, min önskan inom öppna data är att Ekonomistyrningsverket släpper ut utgifter, de statliga utgifterna, så att vi medborgare kan få en ökad insyn. Jag vill att kommunerna publicerar mer öppna data på samma sätt. Det som jag var med och gjorde i det här sambruksprojektet. Publicera samma data på samma sätt. Driva det arbetet vidare själva. Det hoppas jag att kommunerna gör. Jag hoppas att regeringen ger lite fler riktade uppdrag kring öppna data. Alltså att det tvingas ut mer öppna data från myndigheter. Digitalt första uppdraget som Naturvårdsverket har är ju ett bra uppdrag som inte bara fokuserar på öppna data men driver den frågan också. Så det är väldigt spännande. Min förhoppning gällande öppen data är att fler företag och organisationer ska se potentialen i det här. För att det kommer inte funka att alla företag utvecklar alla tjänster utan att man ser den fulla affärspotentialen i att bemöta kundernas förväntan och användarnas förväntan i hela kundresan med alla tänkbara tjänster. Ja, mina förhoppningar är ju att de projekt vi har drivit inom föreningen Sambruk tillsammans med andra projekt inom öppna dataområdet nu ska bana vägen för att vi verkligen får skjuts på att kommuner och andra offentliga instanser verkligen publicerar öppna data så vi kan börja mäta och se effekterna av nyttan med det, öppna data. I wish in 2017 Sweden to be if not number one but number two after UK in the open data index so that we can see how we share knowledge, how Sweden is open and how it is great at that open data index.